Gustav Törn, höstsäsongen är igång med en 2-0-seger mot Hudik. Hur känns det? Ja, väldigt bra, väldigt skönt att vinna. Jag har 3-0, eller 2-0-seger och på en hård gräsplan. Svårt att spela, men jäkligt skönt att vinna. Hur beskriver du matchen då? Det var lite sen förändring från första till andra. Ja, det var i mål skulle starta, men jag tror han fick en känning i någonstans. Så då fick Tim hoppa in. Titta, han gjorde otroligt bra. Så det är snabba puckar. Mm. Och själva matchen då, vad säger du? I första halvlek så kom ni inte någon vart. Första halvlek, nej, de backade hem och så tyckte vi inte, det var svårt på underlaget, svårt att dribbla liksom. Och då fick vi inte till det och så vi började lite mer djup, alltså djupledslöp bakom. Som gjorde andra och då till slut blev de trötta och då gjorde vi mål. Mm. Du var lite inne på det här med att Tim fick hoppa in. Det var ju från den backlinjen som spelar oftast så var det bara du kvar. Två. Niklas borta, Olof borta. Ja. Hur är det då att spela med nya? Nej, jag tränar med dem varje dag så att jag vet hur de funkar. Så det är klart det blir lite annorlunda men man får hjälpa lite mer. Och så, men jag tyckte de sköttes jättebra. Ja, och du fick ju mål, tredje för säsongen om jag inte räknar fel. Ja, vänsterfot. Ja, vänsterfot. Hur kändes det då? Nej, alltid kul att göra mål. Sjukt kul. Ja, Danilo skjuter i ribban och så kommer jag där och petar in den med vänster. Skönt. Du, jag skojar lite med det här nyss. Du hade kunnat gjort tre idag. Det var trångt där inne i mitten, eller i straff, när det var hörna. Men tredje gången gällt så då satt jag så vänster. Mm. Hur mår du nu då? Nej, kul. Nu är jag jäkligt glad. Nu ska jag fira lite. Grymt. Härligt. Bra match, Gustav. Tack. Tack.